Här ser vi en sida till som man kan undersöka solsystemet med. Vi kan titta på det från olika vinklar. Och vi kan också få en bild vart någonstans på horisonten på himlavalvet vi ska hitta olika stjärnbilder och olika planeter. Vi kan se planeterna i riktig storlek och i förstorad form. Vi får information om olika planeter genom att klicka på dem. Motsvarande finns också till iPad och Android-plattor. Och då du har installerat denna app, i det här fallet Skyview, så kan du vända plattan till norr eller söder, uppåt, neråt, och du ser var stjärnbilderna och planeterna borde finnas. Du kan också trycka på AR, Augmented Reality, och på det viset ser du genom plattan via kameran. Här spanar jag efter internationella rymdstationen som nu för tillfället fanns nedanför horisonten. Just ovanför horisonten har vi flera planeter. Om rymdstationen finns väldigt mycket sidor. Här finns en 3D-modell och med hjälp av den kan du vrida och vända och se på rymdstationen uppifrån och nerifrån. Via den här sidan så kan du röra dig inuti rymdstationen. Och hittar du videor så kan du starta dem och lyssna på en astronaut som förklarar vad som görs vid just det stället. Du kan klicka dig framåt på den tredimensionella bilden eller på ritningen. Alla videor är givetvis på engelska, men som lärare kan du ju lyssna på den på förhand. Via den här sidan så kan du se på webbkameran i realtid samt lyssna på radiotrafiken. Just nu diskuterade astronauterna om att webbsidebesökarna kunde styra och ta bilder via en satellit. Från den här följande så har vi igen webbkamera som visas i realtid. Från kartan kan vi se var någonstans rymdstationen befinner sig. Och utöver det så kan man få höra radioprogram från den närmaste radiostationen. Den här videon är uppsnabbad. I verkligheten rör sig rymdstationen långsammare. Rymdstationen rundar jorden på 90 minuter. 20 km per hour, turning southerly in the evening. For Thursday, we'll have a cloudy day, a minimum 17 tonight, and a maximum 26 for tomorrow. Cloudy, 20% chance of a shower until early afternoon.